Hallå där. Det var en stor nackdel med Trafikmagasinet. Jag vet inte om du har upptäckt det, men jag gjorde det. Nämligen att vi inte sände våra program sommartid när entusiasterna var ute med sina bilar som man skruvat med hela vintern. Då sände inte vi. Men med två undantag. Två somrar så fick vi faktiskt budget från Stockholm för ett nytt format som vi kom på i Falun. Nämligen det vi kallade för cruisingkvällar. Med bilmusik, typ Beach Boys. Inte Beach Boys själva förstås, det hade vi inte råd med. Men Beach Boys musik med bilar och trevliga människor. Och avsnittet vi ska titta på idag, det skiljer sig för att det kommer inte från någon stor stad. Det gjorde ju de andra. Det var Sundsvall, det var Karlstad, Helsingborg, Nyköping och så vidare. Nej, det här kommer från hjärtat av Dalarna. Från lilla Sundborn. Och som Christer Glänning säger, jag trodde att Sundborn, Dalarna, det var centrum för knävtofs och spelmansmusik. Men det är ju så mycket annat. Här finns mycket bilkultur. Och det ska vi höra Christer Glänning och Göran Ambell prata om tillsammans med Sofia Lindahl och mig. Nu kör vi det här. Ja, det här kan man väl också kalla att krosa, att långsamt glida fram i en äkta träbåt så här i hjärtat av Dalarna. Det är fint. Man får väl säga att det är symboliskt för cruisingprogrammet. Det har kommit deltagare från hela landet hit. Och med hit menar vi alltså Sundborn och vår cruisingpicknick. Men vi ska väl höra vad de har uppe på Torra Land att titta på, eller hur, Christer och Göran? Jo tack, här har väl vi det ska vi säga på det torra. Och jag har ju alltid trott att det här med Sundborn är samma sak som mycket fioler och knätofs och massa grejer. Men här är bara en massa fina bilar, Göran. Ja, Dalarna är ju betydligt mer än bara knätofs och fiolmusik. Ja verkligen, vi har ju en ovanlig blandning av bilar också här. Väldigt många fina originalbilar. Ja, i Dalarna har vi en stor bilkultur som vi ska titta närmare på här och. Det är många entusiaster och vi har en fin hantverkstradition och det tillsammans ser vi här idag resultat av. Sen det där med hantverk, vi kan väl också säga att det är en hel del leklusta och det där med leklusta ska vi ta fasta på nu och titta vad Sofia har för sig i den branschen. Jag har väl hittat kanske den gräsligaste bilen utav dem alla här borta. Vad är det du har gjort med den här gamla Volvon? Ja, jag har klätt in den i gräs. Konstgräs. Hur mycket gick det åt? 32 kvadratmeter. Blir inte det en dyr historia då? Ja, kostar lite grann. Men kanske inte lika mycket som det kostar att renovera de här fina gamla bilarna som man ser här? Absolut inte. Men du får nästan lika mycket uppmärksamhet, om inte mer. Ja, det krävs en hel portion humor och fantasi för att göra det. Men nu, vad har du fått att sitta fast på bilen? 9 liter kontaktlim. 9 liter. Men om det går fort när du är ute och kör? Då brusar det på. Det gör det. Okej, vi ska ta och titta på en annan bil här också. För att det är nämligen så att här på cruisingen idag så har vi en möjlighet för alla barn att få designa sin egen lilla bil. Är alla klara med penslarna? Bra! Då sätter vi igång och målar. Så får vi se hur fin den här blir. Men vi ska ta och dela ut den på Karl också. Karl Ingemar som är uppe vid scenen, han vet mer om det. Ja, om det blir Helylle Volvon som vinner den här ärofulla pokalen, det återstår att se. Omröstningen är i full gång i varje fall här i Sundborn. Om 50 minuter så vet vi vilken bil som vinner den. Ja, kanske blir det du, Anke, med den här Corvetten, tror du det? Ja, förhoppningsvis. Vi får se. Mycket spännande kommer att hända den närmaste timmen. Vi ska strax fortsätta rundvandringen bland polerade pärlor och blänkande jänkare. För i en tid när hjulen snurrar allt fortare så ökar behovet av att stanna upp och se tillbaka och minnas en tid när allt var så mycket enklare. För i varje fall är det väl så vi tycker att det är när vi tittar i tidens backspegel. När jag var 16 år, då var min dröm det var att ha en epa för man kunde ta sig överallt. Man behövde inte bry sig om när bussen gick eller vad det var för väder för cykeln. Daniel, du är lycklig ägare till den här vackra epan. Hur är det att köra den? Jo, det är väldigt fint. Har du byggt den själv? Nej, det är en kille i Degerfors som har byggt den. Han har gjort allt plåtarbete då, men jag rev ur skinnet som satt i och så satt jag i Prius istället. Men det här med att ha epa, men när man är 16 år, det är knappt 2 år tills man får börja övningsköra då, eller man får ju övningsköra från 16 år, men man får inte köra själv så att säga. Är det verkligen en grej att ha epa idag? Ja, jag tycker det.
För det är inte så roligt att morsan och farsan bryr sig hela tiden. Jag kan tro det. Men kostar det inte mycket pengar att ha en sån här? Jo, det kostar lite grann. Det gör det. Men sen då när du har haft en sån här bil, tror du att du blir en bättre chaufför när du blir 18 år? Ja, man har ju körrutin i 2 år och så det blir väl lite bättre, hoppas jag. Mm, fin EPA i alla fall med måsvingar och allting. Tack. Tack du. Göran, här har vi en riktigt sällsynt Jaguar. Ja, det är en XK120. De tillverkades mellan 49 och 54 och bildade skola för de amerikanska sportbilarna. Inspirerar både Corvetten och Thunderbirden. Den här är speciell på flera sätt. Jag menar, att bilar tas hem ifrån USA, det vet vi. Men den här kommer ifrån, vadå? Ja, Saudiarabien. Ska du visa skylten? Det är alltså en bil som har rullat nere i det torra ökenklimatet där nere och den är ju i superbt skick som vi ser. Och den är en rejäl kontrast också till den här lilla arbetshästen som står här bredvid. Det här var ju en bil som var populär på 50-talet. Ja, det här är en Lloyd från 1956 och man åkte ju många sådana här bilar på den tiden. Den har en 24 hästar stark, liten tvåcylindrig fyrtaktare. Tycker man det är mycket så kan man tänka på när den kom så var det bara på 9 hästar, en liten tvåtaktare. Bortglömd, rent av lite föraktad så där man såg över axeln. Men nu har den lyfts fram i rampljuset och det tycker jag den är värd. Ja, och dessutom är en skåpmodell som vi ser här. Det är alltså 2 stolar fram och det här hade man kanske och körde bröd i och man hade ett litet bageri eller körde blommor i. Mm. Och nästa bil är ju också en transportbil. Ja, när Volvo tog fram PV 1947 så tog man strax efter fram ett chassi med samma motor fram och bakvagn på. Och det var avsett för separata bilbyggare att bygga lastbilar och stationsvagnar på. Och det här är en Volvo-last från 1950. Och det var först 53 som Volvo själva byggde duetten på det chassit. Det är kul att se dem här ute i trafik tycker jag. En specialkaross som den här, det är ju ett sätt att väcka uppmärksamhet. Ett annat sätt, ja det får vi se nu nere i, ska vi säga, Fias färgeri. Ja, här står jag vid Volvon och det är ju knappast den där gråa Volvon som vi såg för drygt några minuter sedan. Nu skvätter det färg också så man får hålla sig lite grann på avstånd. Du, får jag fråga dig, är det roligt det här? Ja. Det är det. Var det en tråkig bil förut? Ja. Blir det bättre nu då? Ja, det är verkligen alla möjliga färger. Det är ju, ska man säga, att den är väldigt melerad kanske. Svårt att definiera den här färgen. Men vi ska komma tillbaks till den här bilen i slutet av programmet och se när barnen har gjort den klar. Men vi ska ta och titta på andra bilar som också var såna här tråkiga bilar till vardags. Men nu efter några år fått lite renässans och blivit samlarbilar. Ja, det kan man verkligen säga. Det kanske inte är tråkiga bilar, men det är inga lyxbilar utan ska vi säga vanliga svenssonbilar som man ett tag ryckte på axlarna på och tyckte det där skiten är väl inte att spara. Men det var tur att en del sparade och här har vi en som heter vadå? Helge Olsson. Och du sparade en riktig gammal bil som på den tiden ett tag, ska vi säga kring 50-60-talet, man förnyste förakt förlåt, en DKV tvåtakter. Årsmodell? 1935. Det betyder att det är en av de allra äldsta dekorna som finns i landet idag. Ja. Du har haft den ganska länge men du har inte renoverat den. Nej, jag har inte. Det är original. Det är originalskick. Den är lite lackbättre kanske men annars är den faktiskt originalskick. Om vi tittar in i den så ser vi också att den är väldigt trevlig inuti, lite gammaldags. Och sen den här karaktäristiska kryckan. Du får berätta om den. Ja, den är treväxlad. Om man drar ut den så har man ettan utåt vänster och tvåan inåt höger. Och sen har vi backen utåt höger. Ja, det där är en riktig konst att ha en sån växel. Men vi måste ju titta på motorn också naturligtvis. Det är en tvåcylinder tvåtaktare som var på, kommer jag inte ihåg nu. 20 hästkrafter. Det var rejäla grejer det. Så här såg det ut. 20 hästar, ja. Och det lät också riktigt puttrande. Ja. Hemtrevligt puttrande, originalbil. Vi ska titta på en annan motor som är hemtrevligt puttrande den också. Fast den är av en annan karaktär, nämligen en fyrtaktare. Och här har vi en gosse som heter? Jag heter Gert Westby, jag kommer från Sandviken. Och det är du som åker den här fina Fiat 500 Topolinon. Ja, det stämmer. Den här motorn är ju inte särskilt stor den heller. Vad stark är den? Berätta. Ja, den är på 16,5 häst och
Det var friska grejer det. 16 hästkrafter. Det går undan. Jag förstår det. I nedförsbackan i alla fall. Ja då. Ja. Det här var ju på sin tid en väldigt populär småbil. Kom sen 30-tal och det här är en årsmodell. 1953. 1953, ja. Och den här är, kan vi säga, en riktig bil. Man såg ofta småbilarna som att de var byggda lite hejsan svejsan. Men den här är ju byggd som en riktig. Ja, det är en fyrcylinder toppen till. Ska vi titta på en rolig detalj som du har i fickan? Nyckeln. Ja, det är startnyckeln, ja. Och den är ju lite speciell för den ser ju inte ut som en nyckel utan det ser ut som en glasspinne som man har spetsat bara. Och det räcker för att starta den med. Det går bra. Ja, så var det på den tiden. Nu ska vi över till en annan liten rolig bil. Det här handlar ju bara om småbilar på den här lilla ön där jag är nu med bilarna. Och här har vi familjen vad? Kronsell. Och mamma? Ja, Sofie. Sofie? Och här har vi ett par barn också som gillar hundkojan, för det är det handlar om alltså. Hundkojan fast i ett litet speciellt utförande, nämligen som Woody. Och det var ju så man kallade de här bilarna som hade då lite träförstärkningar på utsidan. Varför blev det en hundkoja? Det måste du berätta. Ja, det var så att min fru, hon hade en hundkoja. Och då var jag tvungen också att skaffa en hundkoja. Så det brukar bli det när de bestämmer, ja. Ja, visst. Och den här åker ni hela familjen med. Men jag vet också att ni har inte bara den utan ni har flera. Ja, det har blivit 6 stycken nu. Får han ha så många bil? Ja, det är mitt intresse också. Ja, det var roligt. Men jag vet också en liten hemlighet att du har en hemlig dröm om en helt annan bil. Ja, jag skulle väl kunna byta bort kojorna mot en äkta AC-kodra. Nu ser jag en liten rynka i mungipan på madame här. Jag vet inte om hon går med på det. Nej, egentligen inte. Jag vill ha mina kojor kvar. Då får vi se vad som händer nästa år. Om det blir en AC eller fortfarande kojor. Ja, att göra ett program från min egen hemby Sundborn utan att nämna Karl Larsson, ja det vore väl fel. Om inte annat så kanske jag riskerar att bli mobbad i affären imorgon, vad vet jag. Men så vitt jag känner till så hade Karl Larsson aldrig någon bil, inte ens körkort heller för den delen. Och det hade inte heller hans målarkompis Zorn. Ja, det var det. Det var i samband med Zorn-inspelningarna i Mockfjärd. De flesta har sett Zorn-filmerna på tv och det är bara en kort sekvens, men det var roligt att vara med där. Den här uniformen, den är tidstypisk alltså? Ja, det är en 10-tals historia. Från en god vän i Stockholm som jag fått köpt den ett tag. Det är sånt som chaufförerna hade på den tiden? Ja. För har man en Gregoire, då ska man ha privatchaufför, är det inte så? Jo, om det blir den här storleken på bil så är det nog så. Gregoire är en väldigt sällsynt bil. Jag brukar ju säga att bilar är sällsynta och finns i väldigt få exemplar. Och det stämmer verkligen när det gäller den här. Jag tror nästan att den här är lika sällsynt som Karl Larssons målningar. Ja, det låter ju bra. Men det är nämligen så att jag är med i en fransk Gregoire-klubb och det visar sig att det enda sexcylindriga exemplaret som finns känt överhuvudtaget. Finns en i världen och den står här i Sundborn idag alltså? Ja, det är alldeles rätt. Kan du berätta lite grann om den här inspelningen? Den var ju lite dramatisk stundtals, berättar du. Ja, det var när jag skjutsade dem här på en typ gammal byväg och det var så spåret som de skulle sitta. Låtsas dricka konjak som egentligen var te i baksätet och det var så spåret som måste fylla i spån och bark på vägen för att få det lite jämnare. Då blev det jämnare så då skvimpade inte konjaken ut. Vad tur att det var te då med så många omtagningar. Okej, tack ska du ha och vi ska gå över till tvåhjulig motorhistoria, eller hur Christer? Ja, verkligen. Är man i Dalarna så kan man väl inte undgå att tänka på det gamla klassiska Hedemora TT. Och faktum är att den klassiska tävlingen numera har återuppstått. Och här har vi en av spindeln i nätet kring det, nämligen Charles Larsson. Som håller i det här med Hedemora TT. Vi ska titta på en del av de cyklarna som kommer att vara med när man kör loppet i år, den 6 juli. Ska du berätta vad det här är för något? Ja, den blev jag sa 1937. En föregångare till Goldstar. Det här är alltså en ganska rolig cykel. Om vi tittar på framgaffeln så är den så kallad webbgaffel. Ja, det är en webbgaffel på den. En annan rolig detalj är att det är en hedlig gammal sadel, ingen dyna som man har numera. Och sen nästan en bönpall, men de hade ju ingen folk med sig i alla fall. Nej, det är den här typen som man kallar för sockervit förr. Ja, man just har det. Förlängning på sadeln. Vi ska gå vidare och titta på Norton som var ett gammalt klassiskt märke också. Och då tänker man väl kanske i första hand på Norton Mangs, men det är inte det här. Nej, det är en Norton Dominator. 1953 års modell. Och den är lite ombyggd, ska vi säga att amatörbygger på den sidan, men väldigt snabb ändå. Ja, de är ju väldigt snabba. Men det är ju så här man byggde maskinerna.
Sen har du din egen cykel med här och det är en Triumph. För den som är lite Triumph-tokig vet också direkt att det är en Tiger 100. Men se, det är det inte riktigt, eller hur? Nej, det är en Tiger 100 C. Och den var 10 hästar kraftigare än vanliga 1000. Och 10 hästar var rätt mycket på den tiden, för det här är inga jätteeffekter det handlar om egentligen. Nej, han ska vara på 42 hästar den här. Och en modern japancykel idag, det är 100 drygt och det här var 42 och det åkte man alltså tävling med. Ja, det kan ju nämnas i fabriksutförandet av den här maskinen, de gjorde 180-190 km. Ja, det gör en vanlig standardcykel idag. Här har vi ännu en BSA som jag tycker personligen är en väldigt vacker cykel. Ja, det är en väldigt fin maskin, det är en BSA Goldstar, en 55-årsmodell. Sen måste vi naturligtvis titta extra noga på den här som heter Vincent. Och det här var på sin tid en mycket avancerad cykel. Ja, det är en 500 Komet. Och man tittar på framhjulen så ser man är dubbla bromsar och lika på bakhjulen. Vi går och tittar på det här med dubbla bromsar. Om man tittar här så ser man att det finns en liten våg här som drar de här vajrarna. En trumma på varje sida. Och det är onekligen man ser att det är likadant bak på den också. Där har vi också två stycken bromsar. Sen var den väl lite avancerad för man tycker att det ser inte ut som den har bakhjulsfjädring, men... Nej, det är ju centralfjädring som ligger mitt i ramen. Istället för att ha en baksving med fjädringsdämpare så har man alltså hela bakramen som är fjädrande. Och sen är det här som du sa en Komet, alltså en 500 med en cylinder, men den fanns också i tvåcylindrigt utförande. Det var tvåcylindriga. 1000 kubik då. Ja, och då såg den ut nästan som en Harley Davidson när det gäller cylindern i alla fall. Ja, kan man säga. Ja, men det får man inte säga när man pratar med entusiaster för engelska cyklar. Inte om Vincent, för det är en bra mycket finare maskin. Jaha, nu får vi alla HD-gubbar på oss, det hör jag det. Men så är det i alla fall. 6 juni återuppstår gamla hedliga Hedemora TT och då kommer man bland annat få se några av de här fina gamla cyklarna. Väglus, fartsnigel, tattar, termos. Ja, kärt barn har många namn. Det ska handla om husvagnar. En inte helt ny företeelse. Nej, och det här är ju en SMV från 1951 och det är, kan man säga, svenska husvagnens urfader. Och den ser kanske enkel ut, men det var en dyrbar grej på den tiden. Kostade nästan lika mycket som en Saab 92. Och det var ungefär då man började åka husvagnar här i Sverige. Jag vet att den här är lite rolig därför att golvet inne i den här är faktiskt en nedsänkbar låda. Ja, den är så pass låg att man måste sänka ner golvet för att få ståhöjd i den. Mm. Vi ska gå fram till familjen som har förmånen att åka omkring med den här husvagnen. För de har nämligen en något udda hobby. Hej på er. Hej, hej. Vad är det ni gör så här på sommaren? Ja, vi åker runt med den och vi är tidsenligt och har det mysigt. Jag vet att ni tävlar i någonting. Vad kallas det för? Det är... Ja, nu tappar jag bort. Concours de Charme? Stämmer, ja. Svårt att uttala. Jag hörde knappt vad det lät först. Men ni har i alla fall en massa tidstypiska kläder. Och det är så här att Solveig, hon har som hobby att samla kläder. Så vi åkte hem till Solveigs garderob och tog en titt. Visst, är det något speciellt med gamla kläder? Hans, du har också gamla kläder. När är den här kostymen ifrån? Ja, den här kommer från... släkten så att säga. Det var min fars kusin som lät skräddarsyren här 1946. Så den är ett år nyare, eller äldre än bilen då, men det är bra nära. Ja, du har en hund som 1947 och den åker ni ut på tävlingar just den här Concours de Charme. Vad är det domarna tittar på? Ja, vi åker naturligtvis och visar upp oss lite grann så tillvida att vi tycker om att se folk glada. Det är alltid det som sker när man kommer i gammal bil med gamla fina kläder. Du frågade vad domarna tittar på. Det är en helhetsbild man frågar efter. Det är bilen, huruvida den är renoverad originalmässigt och minst lika mycket ekipagets klädsel då, vi som sitter i. Och det ska ju helst stämma med strumpeband och allt det här som hör till. Så det är lite knäppt, men det är förbaskat roligt. Är det så här att när man väl har börjat renovera bilar måste man tillföra någonting nytt till hobbyn då för att man ska hålla det levande så att säga? Ja, det ligger väl mycket i det. Jag tror att vi svenskar är lite rädda för att visa upp oss och göra bort oss. Men prova, här finns det så oerhört mycket gamla fina bilar och jag lovar att ni får dubbelt så roligt om ni klär ut er lite grann och visar upp er för andra. Hur många är det som håller på med Concours de Charme?
Ja, du, det är en svår fråga, men en sån tävling som Båstad Classic Car Show, som är det största arrangemanget i Sverige, där, ja, jag tror, Göran vet det bättre, men jag tror det är 50, 60, 70 ekipage som brukar ställa upp. Och det är hård fight naturligtvis. Ja, vi försöker ju vara vackrast allihop naturligtvis. Men ni åker ut och cruisar lite grann också? Oh ja, det är ju, det här med gamla kläder är ju en bisyssla i hobbyn så att säga. Så att det viktiga är ju att åka ut och njuta av det gamla fordonet naturligtvis. Kylarprydnader. Sådana ser man inte ofta idag. Det här är ju gamla bilar från 50-talet och där fanns det fortfarande sådana här på bilarna. Varför det? Varför har de försvunnit? Det blev förbjudet att använda dem där i början på 60-talet och då fick man skruva bort dem. Mm-hmm. Idag sätter man tillbaka dem igen och man tar bort dem när man är hos bilprovningen. Det här är väl det som man mest förknippar med cruisingbilar, amerikanska 50-talare. Och det är så här de ska se ut, det ska vara mycket krom. Här har vi en krom Victoria till exempel. Men det var åren 1957-59 som var de mest populära när det gäller 50-talsamerikaner och är så än idag. Och det här är en Lincoln från 1957 och det var ju så här som Ford gjorde sin mest exklusiva bil, Lincoln. Det var ju tre stora koncerner i Detroit, vilket är än idag. Och här har vi den andra koncernen, det var Dodge, en Dodge från 1958. Det är en hardtop-modell, precis som Lincoln som vi såg innan. Det betyder att man vevar ner hela fönstersidan här. Man får bort stolpen i mitten och det rufsar till i håret. Och här har vi den tredje koncernen, en Chevrolet Impala. Det var den finaste Chevroleten det året och den här är en fyrdörrars hardtop och den heter så fint som Sportsedan. Och det intressanta med den här bilen är att när Göran Rönnings köpte den här bilen för några år sedan i Amerika så hade den bara gått drygt 3000 mil. Är inte det här någonting för dig, Sofia? Ja, jag vet inte, det är kanske lite sådär amerikanskt vräkigt. Jag är nog lite grann mer för det spartanska, europeiska. Men hur är det? Amerika, det är det som gäller när det är bilar, eller? Ja, framförallt 50-talet tycker jag. Amerika är ett fantastiskt land, både när det är bilar och natur och landet överhuvudtaget. Men du har kläder på dig, alltså du har värsta bootsen jag någonsin har sett tror jag. Röda och vita och ja, de är jättestiliga. Ja, har man en bil i den här färgen så tyckte vi när vi var i Amerika att då skulle vi ha klädsel som matchade den också. Så att efter ett antal timmars letande i lämpliga affärer så hittade vi klädsel som jag tyckte matchade bilen rätt bra. Men det är bara för syns skull nu eller? Ja, just det. Ja, jag brukar ta på mig dem när jag är ute med Impalan som jag är ute någon enstaka gång per år. Som Göran sa, den här bilen hade nästan inte gått någonting när du fick hem den. Är det lätt att hitta sådana fynd i USA? Nej, det är fruktansvärt svårt att hitta en sån här bil. Jag har haft en otroligt stor tur. Men samtidigt så måste man jobba väldigt mycket också för att hitta en bil i det här skicket. Och den här bilen, den har ägts av en familj sedan den var ny. Och den har aldrig körts i dåligt väder. Den är inte underhetsbehandlad, den är inte omlackerad, den är inte renoverad. Det är alltså en oskruvad originalbil. Det är till och med alltså plastskydd på sätena. Ja, var det på när du köpte den? Det får jag erkänna att det har jag satt på. Okay. Ja. När jag köpte bilen så var det ju inte meningen att jag skulle ha den i garaget mestadels av tiden, utan jag skulle åka med den. Men desto mer jag har putsat på den och desto fler priser jag vunnit så har jag förstått att nej, jag ska inte åka så mycket med den här, utan det blir nog enstaka gång på utställningar och liknande. Mm. Du kan titta underredet här, vaxat original underrede, jag har speglar. Ja, precis, man ser det är väldigt rent och fint här. Men nu tror jag att vi ska hoppa över till Carl Ingemar för han ska prata lite grann om europeiska bilar. Det ska visst göra. Europeiska bilar som kallades fattigmans amerikanare. Apropå det här med amerikanska bilar. Jag står vid ett gäng Opel Kapitän. Årsmodellerna är, ska vi se om jag kommer ihåg rätt, 58, 59 och tidigt 60-tal. Det här var USA-inspirerade bilar som så mycket i Europa på den tiden. De var rymliga, de var praktiska och ekonomiska. De hade en sexcylindrig motor och bensinförbrukningen var så pass snål som en liter. Den här var populär som taxi och polisbil och ja, en bästsäljare under några år. Hur länge har du haft din? Cirka ett år. Ja, har du någon minne av de här sedan du växte upp? Ja, jag hade själv en sån här då runt. Jag var 21-22 år. En svart. Också en lyx som den här. Och därför har du köpt den nu igen då, för att återuppleva den tiden, eller? Alldeles rätt. Kör du mycket med den?
Nej, jag kör ju bara på såna här rallyn då. Det blir väl 4-5 stycken per år. Vad är det för speciellt med den tycker du? Ja, det är komforten då och den går ju så pass billigt och ganska unik bil. Det finns ju bara cirka 35 kvar i Sverige. Ja, det finns inte många kapitäner kvar, men det finns de som rullar upp till 4-5 tusen mil per år vet jag. För just här i Dalarna är det mycket Opel-kapitän tätt. Det är ett gäng entusiaster här i trakten och som försöker bevara det här som en typ en kulturgärning, den svenska raggarepoken. Det är alltså en metropol uppe i Enviken, Svärdsjö, Linghed. Ja, och ner mot Falun då, och även lite i södra Hälsingland. Lite av Sveriges rockbälte. Hur kommer det sig att det har blivit just här? Ja du, det är väl så att här har folk inte tröttnat utan insett vad det riktiga intresset är, de med gamla bilar och rock'n'roll. Så det går aldrig ur utan det kommer att fortsätta i generationer här. Karin, du hade jättefina kläder på dig på dansen, men du har en fin bil också. Ja, en Chevrolet Bel Air från 1956. Det är en lågmilare som har gått endast 9800 mil. Oj, en sån gammal bil. Ja, den är avställd 1959 så att den har stått till början på 80-talet. Här i Sverige alltså? Ja, uppe i norra Norrland. Så den har gått väldigt lite. Tycker du också att det är lika roligt det här med rockbilar? Ja, det största intresset. Mm, intresse. Det finns många intressen här i världen. Ska se vad Christer har hittat på här borta. Ja, här har vi hittat något som naturligtvis är en gammal bil, men som är lite roligare än så, för det är nämligen en riktig gammal tävlingsbil. Och det här går att åka med än idag, Göran, ordentligt. Ska du berätta lite närmare vad det är för något? Ja, den här är ju byggd i gammal 20-talsstil kan man säga, fast nybyggd då naturligtvis. Och den är enbart byggd för att köras i backtävling. Och vi har ett arrangemang i Rättvik som heter Classic Car Week som är första veckan i augusti varje år. Och det är den här bilen byggd för. Där kör man alltså backtävling, det är inte bara den här bilen, men den här hör trots att den kanske ser lite spattig ut till bland de snabbaste faktiskt. Ja, det gör den. Och vi kör bara gamla bilar där, 25 år och äldre. Och här har vi ägaren själv som heter? Ja, Bengt Varell. Kan du berätta lite grann varför du har byggt en sån här typ av bil? Ja, det är för att jag tycker om den här stilen. Det är väl det här som är en riktig hot rod. Det kan man väl säga, för det är ju inte så snällt som det möjligen ser ut. För det är en riktig V8-motor i den. Ja, nu sitter en riktig skeva motor. Och det går undan, kan vi säga, någon prestanda? Ja, det vet inte jag. Blygsamt nog, ja, men det är prestanda, det kan jag lova. Sen finns det faktiskt också så här att du är en mycket exemplarisk far, vet jag. Inte bara det att du har trevliga små barn, utan du förser dem med trevliga små saker. Nämligen en liten röd halvskala utav en hot rod. Och den här måste vi titta på lite närmare. Ja, det kan vi göra. Det är alltså en gräsklipparmaskin och sen kör du den, ska du visa hur du bär åt för att köra den. För du kör den radiostyrd. Kan vi få en meter på den när du kör den vid sidan om? För gossarna är inte riktigt så stora så de får köra ännu. Men de får åka med när pappa kör den här bilen radiostyrd vid sidan om. Och det här är faktiskt väldigt unikt idag. En gräsklipparmaskin, en rolig husvagn för lite prylar i. Men det är fortfarande pappa som bestämmer hur det ska köras. Så helt fritt är det inte ännu. Ska vi dra igång? Ja visst! Ja, det ser vi alltså. Det är pappa som bestämmer. Ska vi backa något? Går det det med? Ja, det går att svänga lite grann tillbaka. Visst är det så här, sån här farsa skulle man ju ha haft va, eller vad säger ni? Ska vi ge honom en ordentlig applåd? Han missar ju till och med pappas bil, vad jättebra! Underbart! Ja, från minst till störst skulle man väl kunna säga, eller hur Jan? Ja, det här är det som var världens största seriebyggda bil som man kunde köpa 1958. En Cadillac limousin. Mm. Den här byggdes när fenorna var som störst i slutet på 50-talet. Och det här det är alltså en limousin utav Cadillacen. Den är förlängd och det sägs att den var dubbelt så dyr som en vanlig Cadillac när den kom.
Ja, det stämmer. Den kostade avsevärt mycket mer än både konvertibeln och vanliga sedanen. Mm. Det gjordes bara 1600 limousiner varje år av den här typen också. Hur många finns i Sverige? Av 58 så kom det aldrig in någon legalt, men nu finns det två eller tre stycken. Det här är ibland en i Luleå som kommer från Saudiarabien. Ja, och din kom in hur? Den kom in 1988 från Monterrey. Då var det meningen att den skulle bli en gangsterbil, så att den var helt matt svart lackad. Det fanns inte en blank list kvar på den. Ja, men nu är det ingen gangsterbil. Nu är det ingen gangsterbil, nu är det en glidarbil. Ja, en rejäl klump som väger hur mycket? Ungefär 2,3 ton. Mm. Från lyx och flärd så är inte steget så långt till det enkla och bruksnära. En arbetshäst från samma tidsepok som Cadillacen. Hans, det här är en far. Ja, det är en far, ja. Det är en ganska ovanlig traktor idag. Ja, det tror jag finns en till här i Sundborn också som har. Finns två stycken i Sundborn och den här är från 50-talet. Det är en tysk maskin, en dieseldriven. Kör du mycket med den här? Nej, det gör jag inte. Ibland var det kanske hövande man här emellanåt bara, ja. Och den här ska gå i arv, berättar du? Ja, min son har den idag, alla här. Ja, men det dröjer en stund innan han får köra, eller kör han redan också? Nej, det har ni inte. Nej, det vill du inte berätta, men det är nog inte så långt kvar skulle jag tro. Vi ska titta vad du har på lasset här borta då. Det ser ut som ett gäng glada musikanter, kanske på väg hem ifrån midsommarfirandet, eller hur är det? Vad säger du? Ja, vi kommer aldrig hem. Nu är det du som hindrar oss. Jag hindrar er, men jag ska inte göra det så länge. Har du sett några roliga bilar här då? Ja, ungefär samma årgång som mig. Ja, det måste vara något stort om ni ska få plats allihop. Ja, vi åker jämtraktor. Ni åker jämtraktor, ja. Du, nu ska vi få höra någonting. Kan du inte ta den där låten som du sa att du tyckte var för fräck på midsommarafton? Den lovar ju du att sjunga. Kör igång nu. Vi tar Nenas polska. Nenas polska, kör igång. Visst är det härligt med fjolgnissel. Ja. Traktor, inte speciellt skönt att åka sådär. De sitter väl och harvar och plöjer på somrarna. Men någonting som inte heller är skönt att åka så är det hotrod. För ingen komfort precis, eller hur? Nej, det är väl inte för komfortens skull som man bygger sig en hotrod. Utan det är väl mer känslan. Det kan väl jämföras med att åka motorcykel kanske. Det är ju inte heller lika komfortabelt som att åka en modern bil. Och man kan ju tro att en hotrod kan byggas utav precis vilka delar som helst. Men så är det inte, utan man bygger efter bestämda stilar och traditioner. Och den här bilen är faktiskt en sån. Det är Charles Wardson här i Falun som har byggt den här. Och han var bara 19 år när han började bygga den. Och den är byggd i en traditionell tidig 60-talsstil. Med amerikanska hotrod som förebild naturligtvis. Och motorn, den kommer från en Chrysler 1955. Och det var precis vad som skulle sitta i en sån här bil då. Karossen, den är handknackad från en gammal A-Ford-kaross som höll på att vittra sönder. Och när Charles var klar med den här bilen, då vann han först pris för Sveriges finaste hotrod. Sen åkte han på semester till Amerika och var där i 3 månader och åkte över kontinenten. Vad säger du om det? Skulle du kunna tänka dig det, Sofia? Åka över amerikanska kontinenten i en sån här bil, tveksamt. Det verkar inte så där jättekul. Men jag måste säga, kan man göra en hotrod av vilken bil som helst? Ja, i princip kan man det. Men det är väl Fordar som gäller första hand. Här har vi en annan Ford. En 1932 års cabriolet. Och det är ju Fordarna som är de populäraste att bygga hotrod av. Och det är ju bara för att det var Ford som var populärast på den tiden. Den här är också väldigt traditionellt byggd. Med en sidventil V8. Trimmad naturligtvis som det skulle göras på den tiden. Den är lite bekvämare för här har man en sufflett som man kan fälla upp. Och man kan veva upp rutan så man sitter helt instängd. Och i början var det bara cabrioléer och roadster som gällde. Men efter ett tag så börjar man även titta lite på kupéer. Och det här kanske är lite mer komfortabelt för dig, Sofia. Det är en Ford från 1934. Mm. Och fint det blev mer också. Ja, det är en så kallad Greyhound. Och det var ett... kunde man köpa extra på de här? Ja, jätteläckert måste man väl ändå säga att de här hotroddarna är. Men det finns andra bilar som är minst lika tacksamma och pyssla med och göra om.
Har ni tänkt på att vid sådana här träffar så kommer bilarna i huvudsak ifrån två världsdelar, från Europa och ifrån USA. Har ni någonsin sett en bilträff med en japansk bil? Ja, det här är den första bilträffen jag har varit med om där vi har japanska bilar med. Och det tycker jag är kul. Det är dags att släppa in veteranerna ifrån soluppgångens land, för det finns faktiskt sådana. Och du äger en Toyota Crown. Det är man ganska sällsynt ensam om, eller hur? Ja, jag vet att 1986 fanns det 100 registrerade i Sverige, och i dags dato vet jag faktiskt inte, men tippar gissningsvis runt 50 stycken. Hur kan det komma sig att man samlar på sånt här? Ja, det var slumpen som gjorde det faktiskt. Vi hade en väldigt snäll gammal dam i stan som kom åkande sen ner till vårt jobb. Och jag sa åt henne att den dagen du ska sälja den där, då ska jag köpa den, så. Och så blev det. Den är USA-inspirerad, det ser vi. Den har förebilder som till exempel Chevrolet Impala, skulle jag vilja säga. Ja, i mycket krom, och de sneglar väl mycket på amerikanerna, japanerna, och vi ser resultatet. Den var gjord för den amerikanska marknaden. Den har en V6a, det är en automat. Och vad kan vi säga mer om den? Ja, jag vet inte. Mycket krom som sagt var. En sak som jag tror många undrar över är, hur får man tag i reservdelar till såna här? Ja, det finns ju faktiskt kvar i Japan en hel del, och även utspritt ut i landet. Och vi har faktiskt här i Falun en person som har rätt mycket reservdelar. Så det finns att tillgå, det mesta. Ingen risk att man blir mobbad? Ja, det är klart. Real men don't eat sushi, säger de, men jag vet inte det, ja. Nej, jag tycker du ska fortsätta med din bil. Den blir säkert erkänd samlarbil, för det vet jag att den är i USA. Tack ska du ha. Vi vandrar vidare här till en Datsun. Och det här är ju bilar som väl inte är samlarbilar i Sverige i varje fall, eller hur, Jan? Nej, de är inte så vanliga här, utan det är... I Amerika, där var det ju mest sålda sportvagnen där på 70-talet. Men i Sverige har det varit ont om dem. I Sverige har det varit ont om dem, men du är alltså inte nöjd med motorn som satt i den här, för du har amerikaniserat den här lite grann. Du har satt i en Corvette-maskin, varför det? Ja, det är väl roligt. Det är en rolig bil att bygga på, så jag tyckte att det var lite skoj att göra ett litet försök då. Nu måste ni bara få träffa en kille här som jag vill presentera för er. Det är nämligen Ove Persson, och han är killen som tyckte att Fiat 126 var för stor och vräkig och helt enkelt fimpa av den några decimeter. Nu sitter han i baksätet och kör. Är det inte snyggt? Jag måste komma fram och fråga dig, hur kommer man på en sån här tokig idé? Ja, de är väl lite stor från början med de här bilarna, så tänkte jag lika bra göra lite mindre så lättare att parkera man. Vad var det som var svårast? Ja, faktiskt så är det nog avkortningsarbete som var jobbigast. Själva lackeringen är väl inte så krånglig man. Nej, du är duktig lackerare, det vet vi också. Men jag måste fråga, hur var kommentaren på bilprovningen? Ja, den var ganska positiv, i alla fall efteråt när de har gått igenom och inte hittat några fel. Det var väldigt glad. Du har också lite andra roliga grejer. Ska du hoppa ur så får vi titta på dem. Och här står dotter Jessica. Det här är din moped. Ja. Den är shoppad. Vad kan du berätta om den? Ja, att jag och Ove har byggt den tillsammans. Mest Ove, men jag var med och tittade på. Delar av den här lär komma från en sopställ. Vad är det för någonting? Vad är det för del? Det är det här. Den. Hur kan man komma på det att plocka delar från sopstället? Ja, man får ta vad man har. Jag gillar att göra sådana här budgetbyggen. Varken den här Fiaten eller den här kostar mig några speciellt stora pengar. Utan man kan göra roliga grejer utan att behöva lyfta allt för mycket på plånboken. Så därför har jag väl rotat runt hemma och letat på det som jag haft runt knutarna. Och den här pokalen visar att du har lyckats över förväntan. För den här vann ni med på Custommässan i Jönköping och slog bland annat en jättefin Honda Goldwing. Hade du räknat med det? Nej, det hade jag inte räknat med. Vi var inte ens ner på prisutdelningen, utan de kom och jagade rätt på oss och talade om att vi hade vunnit första priset. Det var en väldigt glad överraskning. Och nya projekt har du på gång. Det här har du lilla dottern som heter, vad heter hon? Ida. Ida. Ida, jag måste få komma bort och titta på din fina lilla motorcykel eller moped är det här. Du har en katt på den. Det är en motorcykel, ja, förlåt. Det borde jag ha sett. Du har en katt på den, varför det? För att jag tycker om katter. Mm. Och det var visst så att du är lite allergisk mot katter, så du fick inte ha någon sån, så då fixar pappa en katt på tanken istället, stämmer det? Ja. Är det kul att köra den här då? Mm. Ja, vi kanske inte ska gå in på det. Det finns många bilmärken, några man aldrig har hört talas om. Humber, vad är det för någonting? Ja, det är ett engelskt märke från
till mitten av 60-talet. 67 köpte Chrysler-fabriken. Sen lades den ner. Hur gammal är den här då? En 53, ja. Och det finns fyra märken som gjordes av den här fabriken. Det är Hillman, det är Sunbeam, det är Singer och det är Humber. Hur kommer det sig att de här de försvinner då från marknaden? Ja, engelska bilar från 50-talet, det var ju ganska mycket rost i dem, så att det var inte så mycket att göra åt. Det är rätt naturligt med andra ord. Med andra ord är det så, ja. Jag vet att du har en liten sån här skötselkarta med dig på din bil. Ja, var 600 mil ska man smörja. Och det är ungefär 39 såna här smörjnipplar då som ska fyllas med fett. Och det var någonting som låg på ägarens ansvar så att säga. Man åkte inte in och lämna in den. Givetvis. Det är bara... Ja, det var ju enkelt. Var och en hade en sån här box som man körde upp på och sen så smorde man. Ja, det var på den gamla goda tiden när man hittade under motorhuven. Idag är det bara stora plastlock. Ja. Tack. Jag vet att det händer mer här. Det är inte bara bilar, det är munspel också. Absolut. Väldigt viktigt. Det hör ihop med lite cruising och picknick och munspel. Ja, munspel om inte det. Musik hör ihop, tycker jag. Kan vi få ett litet smakprov? Jag har just nu tagit hela min repertoar. Var det bara en låt eller? Ja. Då vill jag gärna höra repriset av den. Det här är Dalarna i ett nötskal. Buskspel, musik och bilar. Bravo, en applåd. Ja, vi såg den där Volvon i början utav timmen här. Då skulle vi se hur man förvandlade en grå Volvo till en vacker och fin bil. Du var med och måla. Ja. Vad var det för färg ni satte på den? Lila och gul och röd och lite grön och allt möjligt. Alltså, men när jag tittar på den här bilen nu så är den ju faktiskt nästan lika grå som när ni började. Ja. Hur kommer det sig då? Blandar ni för mycket? Ja. Men den är i alla fall lite roligare nu än vad det var tidigare. Ja. Ska du hem och prova på mamma och pappas nu? Det får jag inte. Vad synd! Vad har ni för färg hemma då? Färg, det vet jag inte. På bilen? Bilen. Grå, grå Saab och en röd Saab. Ja, men de kanske behöver lite färgändringar, eller? Ja. Men du får väl se till att pappa inte blir allt för arg. Men ja, det här är i alla fall ett exempel på vad man kan göra med en bil. Och varför inte addera några läskedrycksflaskor och måla dem också. Eller som Pierre, som vi såg i början av programmet, klä in bilen i gräs. Det finns många sätt att göra bilar lite mer skoja än vad de var när de kom ut från fabriken. Vi ska prata med ett par masar här borta som vet mer om den här bilen. Den här kommer alltså från USA. Ja. Och... Ni kommer från Rättvik? Ja, det gör vi. Ni åker alltså till USA och köper bilar, varför det? Ja, det finns en del fina bilar att köpa kvar där än. Sen vet jag också att ni är ganska kända ansikten på marknader runt om här i Sverige. Vilken del av Sverige finns de finaste bilarna i? Ja, det är nog här i runt Dalarna och Mellansverige. Hur kan det komma så då? Det är väl gammalt bilintresse och det har funnits mycket, sålts mycket bil här runt hela Dalarna. Ja, och nu är det en ny resa på gång och köpa hem något spännande kanske? Ja, första veckan i oktober. Okej, då får vi se nästa sommar kanske vad det blir för någonting. En riktig mas, jag vet inte vad vi ska kalla honom, Peter Karlsson. Är du mas? Ja, det är jag väl. Ja. Utan blå grodor idag? Ja, jag såg en groda här idag. Ja. Utan Land Rover också, jag trodde du skulle ta den idag. Ja, jag hade nog fel på bromsarna. Ja. Den krånglar ibland, men annars har jag sett det att du kör den på vintern till och med. Det finns ju inte mycket värme i Land Rover. Jag har ju likadan, så jag vet att man fryser. Ja, det är ungefär som att elda i en vävstol när man åker en sån. Men jag tycker det är den bästa bil jag haft någon gång. Ja. Och jag vet att Singer, en sån här engelsk bil, den har du också vissa minnen ifrån, eller hur? Jo, det här, en sån här bil hade vi när jag var liten. Åkte vi året runt. Det här är en lite lyxigare variant. För att det finns tak på den och fälla upp. Vi hade inget tak. Vi åkte alltså
Sista gången den här bilen, den åkte vi julafton 59 till Borlänge. Det snöade ute. Morsan frös åt andra skallarna som kastanjetter. Hur känns det att se en sån här nu då igen? Ja, jag tycker det är roligt. Det här är Oves bil som bor här i byn då. Så det är kul att se. Har du något tips? Jag tror det är dags för att vi ska gå över och titta på publikens omröstning. Vad är ditt personliga tips? Vilken bil tror du kommer att vinna pokalen? Jag tror att det blir väl en sån där riktigt putsad bil som vinner. Mm. Inte Jaguaren du kom idag, för den var ju rejält skitig. Ja, men jag har ju åkt igen också. Ja, det är riktigt. Ja. Den är patinerad, eller vad ska vi säga? Ja, det kan man säga. Jag tycker den här ska vinna. Du tycker att Singer ska vinna? Ja. Singer som inte är en symaskin alltså, utan en riktig bil? Ja. Okej, okay, tack Peter. Ja, det har äntligen blivit dags att dela ut den här jättepokalen. Det är någonting att damma där hemma i hyllan. Och vi har en bil klar. Det är många som har lämnat in lappar idag. Men det här blev den populäraste bilen. Nämligen en AC Cobra. Tommy Fält. Välkommen fram och ta emot priset. Applåder Tommy Fält. Tommy Fält Likmanshyttan. Ja, det här är ingen kitcar. Jag har byggt ihop lite olika delar som jag har letat på lite olika ställen. Jag måste säga att du är väl värd den här gigantiska bubblan. Jag räcker över den, för jag kan knappt hålla i den mer. Men kom ut och så tar du emot den sådär. Pokal och blommor för publikens pris. Den populäraste bilen här i Sundborn idag. Och det får bilda slutvignett på cruisingpicknicken härifrån Sundborn. Vi är tillbaka igen om ungefär 2 veckor. Och vill ni vara med om det programmet när vi spelar in det, så ska ni komma till Helsingborg den 9 juli. Då ses vi alltså i Helsingborg. Tack ska ni ha. Hallå där, gillar du det här klippet, och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan, och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.